Hej, jag heter Dan Wederfalk och jag arbetar som medieproducent och medietekniker här på Underbara högskolan Kristianstad. Och jag hälsar dig varmt välkommen hit. Jag ska dessutom visa dig hur tekniken i våra salar och konferensrum fungerar. Så det första du ska göra när du kommer in i en sal är att inte leta efter någon fjärrkontroll. Utan kolla efter en vit låda på väggen som ser ut så här. Det första du gör för att starta igång systemet är att trycka på on. Och vad som händer då är att projektorduken åker automatiskt ner. Skulle den mot förmodan inte göra det, för det finns några salar där den inte gör det, så letar du efter tryckknappar på väggen med pil upp och pil ner. För då kan du få ner den elektriskt. Eller i värsta fall så måste du dra i duken helt manuellt. Det andra som händer är att projektorn i taket går igång automatiskt också. Och sen ska jag visa dig de andra knapparna. Tryck PC1 för att visa ljud och bild från den stationära datorn. Tryck PC2 för att visa ljud och bild från den medhavda bärbara datorn. Då kopplar du in den med den här sladden, en VGA-sladd. Och sen så kan du också sätta in den i din hörlursutgång på datorn. Tryck DVD VCR för att visa en DVD-film, ett VHS-band eller spela upp en musik-CD. Tryck på mute för att stänga av ljud och bild tillfälligt. Och tryck på mute igen för att få tillbaka det. Och sen oavsett vad du har valt att visa på projektorn så reglerar du ljudet med volymknappen. Och för att stänga av hela systemet så trycker du på off. Och det är allt du behöver veta.